Nu har det blivit dags att prata med kvällens första gäst. Som är en kvinna som arbetar med att upplysa ungdomar om allting som har med sexualitet att göra. Välkommen till Neon, Sofia Skog Eriksson. Tackar. Hur arbetar ni på RFSU i Örebro? Ja, vi jobbar så mycket som vi kan. Vi är en liten lokalförening som består av en liten styrelse och några få aktiva medlemmar. Vi jobbar så mycket som vi kan och vara ute bland ungdomar och i skolor och på olika arenor där vi blir tillfrågade. Och så jobbar vi också i olika projekt. Just nu så har vi ett projekt om barns sexualitet och sen har vi ett projekt som ska samarbetsprojekt med RFSL mot riskutsatta grupper. Och sen så kommer det bli sommarkampanj tillsammans med RFSL. Vilka könssjukdomar är vanligast bland ungdomar? Klamydia är den klart största. Det tyvärr ökar hela tiden. Och i och med att klamydia ökar så märker vi att det finns ett riskbeteende hos ungdomar. Och därför så kommer ju risken att inte drabbas av HIV och AIDS också öka. Alltså faran är väl att man märker att ungdomar tar större risker. Och det kan ju vet du, av många orsaker. Man är kanske mer sexuellt aktiv nu för tiden. Man har fler partner och det är ingenting negativt utan man får gärna ha hur många sexuella partner och bara man skyddar sig. Men det är det som vi ser inte är fallet. Att ungdomar är väldigt benägna att ta stora risker. Och det är väl det som är det stora nu, att kunna jobba mycket mer förebyggande. Det är det jag känner att vi kommer att lägga våran energi på. Jag tycker personligen att det är jättekul att vara ute och prata med ungdomar och göra det så mycket jag kan. Och ungdomarna är jätteglada när vi kommer ut och pratar. Man får en kick. Och de är väldigt, väldigt upplysta men de är ändå benägna att ta risker. Det är där man måste kunna komma in och se vad man kan samarbeta och göra tillsammans för att det inte ska vara så. Och hur kan man skydda sig mot könssjukdomar? Kondom. Vi delar så mycket kondomer vi kan och så slå hål på myten om kondomer. Att det liksom, det är bra att använda kondom. Det är det som man måste ut och upplysa om. När du träffar ungdomar i ditt arbete, brukar de ha några invändningar mot att använda kondom? En jargong sådär, och det brukar man liksom kunna slå lite på om man kommer dem nära, för det är så här, jag vill inte köra med plastpåse på och jag vill inte, det är inget skönt och det är mycket skönare utan. Men kommer man lite längre så tror jag inte liksom, det är mer en jargong tror jag än att man faktiskt tycker så. Ett problem kanske är att ungdomar tänker mer på risken att bli gravid än risken med könssjukdomar. Ja, och det är väl det som vi ser. Att vi i Sverige har ett hög med p-piller. Att det är många som tar p-piller och därför så har vi inte så högt, för vi har väldigt lågt användande av kondom. Hur många ungdomar är under 26 som har HIV? I Sverige 120 stycken ungefär. 7 stycken rapporterade fall förra året. Någon som har drabbats av HIV, vilka symptom stöter man på först? Alltså, egentligen så är det ju, man kan få som influensa-symptom, hög feber, lite svullen i lymfkörtlar och så. Men man kan ju även vara symptomfri. Och det där infektionen, de kan ju komma tillbaka att man får, men man kanske inte förknippar det med just att man är drabbad av HIV. Det är kanske inte det första man tänker på när man får sådana symptom. Men det finns ju även de som inte får några symptom alls i början. Och hur smittar HIV? Ja, genom samlag från mor till barn och genom blodsmitta. Det är väl de 3. Intravenöst. Och intravenöst, ja. Hur många personer i världen är det som dör av AIDS årligen? Ja, nu ska vi se.
2008 sa vi 2 miljoner i aids-relaterade sjukdomar. För det är ju oftast följdsjukdomar som man dör av. Alltså man kanske får en infektion eller lunginflammation. Men av aids-relaterade sjukdomar så var det förra året 2 miljoner i hela världen som dog. Vilken är den vanligaste smittoorsaken? Ja, jag och Ingrid diskuterade det lite innan och samlag har vi kommit fram till att det är väl det som är det bästa att säga. Att det är genom samlag som är den vanligaste orsaken runt om i världen. Och hur kan man då få ungdomar att förstå att de måste använda kondom? Alltså, jag tror mer upplysning, mer förebyggande arbete, ut och prata i skolor, vi pratar ganska mycket om det på sådana här samarbetsträffar som vi har genom landsting och så. Hur ska man göra? Ska man anlita någon kändis till att tala om att jag använder kondom, eller hur ska vi göra? Men alltså mer ut i skolorna. Skolorna är ungdomarnas arena. Där inhämtar de sin kunskap. Samarbeta mera. Ungdomsmottagningar, RFSU, RFSL, HIV-Sverige. Alltså använd skolan som en informationskanal. Sen är ju ungdomar väldigt bra på att använda olika medier. Dator, titta på TV. Alltså man får in sin information och det gäller ju att man får sin information från en bra källa. Men mer och bättre sexualundervisning, alltså det är ju våran RFSUs stöttesten är bättre sexualundervisning i skolan. Den måste bli bättre. 2009, vi kan inte, det måste bli bättre. Vilken ålder är det lämpligt att börja prata om sånt här? Man ska lägga grunden ganska tidigt för att kunna prata sex mer. 5-6 klass ska man börja, absolut. Sen ska man ge informationen när ungdomar är mottagliga, och det är de före sin sexualdebut. De är mer mottagliga för informationen innan man har gjort sin sexualdebut. Och det ser man, det är lättare att gå ut i tidigare årskurser och prata. Sen när man kommer upp på gymnasiet, det är pinsamt, det är svårare att ta till sig. Jag förstår det som att en riskbeteende är också att ungdomar reser en hel del utomlands och träffar på sexuella kontakter utomlands. Ja, alltså jag tror att man kanske tar en mer risk när man åker utomlands. Alltså, som ung, man kanske är ute och festar, man har liksom ett sämre omdöme. Alltså det är mer det att man har ett större riskbeteende just när man är ute och reser och av olika orsaker. Alkohol är mer med i bilden, man blir liksom jättekär och alltså det är mycket känslor och så att absolut. Vad vi alltid pratar om när vi är ute, det är att man har möjlighet, att man ska känna att när man vill ha sex är att man ska känna att det är en må bra-känsla i kroppen. Det är ju kanske svårare att känna den när man har alkohol i kroppen, men att man får den där känslan och att det är ett ömsesidighet är väldigt, väldigt viktigt. Och det är de 2 sakerna vi pratar jättemycket om. Och att använda kondom naturligtvis. Men det är det som vi pratar väldigt mycket om när vi är ute med ungdomar. Att man måste ha en känsla, en må bra-känsla i magen. Och att man får säga nej hela tiden.